Hej, jag heter Hjalmar Fries och är konstruktör på Thermovar. Nu ska jag visa hur man tar isär och servar en TB65 Eco. Den heter Eco för att den är lätt att reparera och serva. Den är också gjord av material som är miljömässigt vettiga. Den drar också mycket lite ström i förhållande till den förmåga att hålla vattnet isfritt. Nu tänkte jag ta isär den först och jag ska visa hur det går till. Jag ska börja med att skruva ut två skruvar. De har Bits T30 och de sitter här, en på vardera sidan. Så tar jag den andra skruven. Båda skruvarna ute. Jag tar två remmar och de ska fästa i demonteringsremmen som man kan se på undersidan av karet. Det sticker ut här, man kan pilla fram den. Där är den ena och andra änden på remmen ligger här. Den är lite besvärlig att få ut, men det går. Så där. Fäster ena remmen och fäster andra remmen här. Sen ska jag knyta de här remmarna runt en stolpe eller ett dörrhandtag. Nu har jag en stolpe här bredvid. De två remmarna knyter jag på andra sidan om den här stolpen. Så där. Och tar tag i karet på det sättet och så ska jag dra isär. Drar och isolerkaret kommer ut ur vattenkaret. Så där. Sen sitter den här remmen fast med en tejp. Och den tejpen kan vi ta bort. Demonteringsremmen ska vi sätta på sedan när vi har bytt den här värmefolien. Nu ska jag visa hur man byter värmefolien och termostaten som styr temperaturen i den här typen värmefolie. Här är värmefolien och det är termostaten. Och jag börjar med att ta isär anslutningarna till termostaten. De kan sitta lite hårt, det är bara att ta i. Så. Sen tar jag bort tejperna som sitter på... de sitter lite hårt, men det är bara att försöka ta tag och dra. Pirrigt jobb, men det går. Nu har jag fått bort tejperna och man ser här att det här är inkommande sladd. Den kommer härifrån. Går igenom väggen och kommer hit. Den ska vara ungefär så här lång. Och den är ansluten till värmefolien här. Jag tar loss den anslutningen. Så där. Och lägger den vid sidan av här. Den lilla tunna sladden kan jag dra ut. Den var instucken i hålet i flatstiftet. Men den sladden ska vi se till att den inte slinker ner, för den är lite pillrig och få loss. Och likadant med den lilla röda. De går till lysdioden. Jag har en tejp här som jag kan sätta fast den tillfälligt med. Och nu är
värmefolien med termostat fria att dra av. Lossar försiktigt här. Så. Det är den värmefolie som vi använde till och med 2015. Och från och med 2016 började vi använda en självreglerande värmefolie som alltså inte behöver någon termostat. Det gör det hela enklare och också okänsligare. Den ser ut på det här viset och den har precis som den andra flatstift men ingen termostat, utan flatstiften ska helt enkelt anslutas till inkommande ledning. Jag ska visa hur man sätter fast den och då ska man först ta av foliens skyddspapper. Det kan vara lite pillrigt men sådär. Jag tar inte av det helt utan bara delvis. Och så att jag kan sikta in hur den ska ligga. Vi lägger den ungefär mitt på. Sådär. Och sen så drar jag av den här folien. Sådär. Nu sitter den där. Den kan inte lossna för den isolerkaret kommer ju att trycka på här, så att det är en väldigt rigid, stabil konstruktion. Men nu ska vi ansluta inkommande kabel till flatstiften ifrån värmefolien. Och då ser man det att det är två små hål här, ett i vardera flatstiften. I de hålen kan man lämpligen sticka in de här sladdarna som går till lysdioden. Det spelar ingen roll vilken sladd som sticks in i vilken av de här, bara en i varje. Det går inte att göra fel i det här sammanhanget. Bara att man ser till att de blir hoptryckta och att den lilla tunna sladden till lysdioden sitter kvar. Och samma sak med den. Stick in här. Är det så att de trådarna går av så är det bara att skala lite mera på sladden. Så, nej, det vill inte riktigt. Men det går. Där. Så. Och nu är hopkopplingen klar. Nu kan vi, om vi vill, göra så att vi provar att det här fungerar, att det blir varmt. Så vi ansluter till en transformator och känner på folien att det blir lite lagom varmt också. Nu har jag kopplat in den nya värmefolien till transformatorn som är kopplad till eluttag i väggen. Och vi känner här på att den blir ljummen. Det blir lite varmare och varmare, det tar en stund. Det är inte så väldigt hög effekt, men det är inte meningen heller. Den ska bara hålla isfritt och så småningom värma vattnet till ungefär 20 grader. Den är helt klart ljummen. Och vi vet att anslutningen är som den ska. Transformatorn fungerar. Tar isär. Och nu ska vi tejpa fast de här sladdarna. Jag tejpar fast sladdarna. Särskilt viktigt är det ju att de tunna sladdarna inte dras ner när vi trycker ihop vattenkaret med isolerkaret. Men även flatstiften behöver en tejpbit. Sådär. Så. Nu är det klart för att sätta ihop.
Vi ska börja med en sak och det är att sätta på demonteringsbandet. Jag ska nu montera demonteringsbandet och då ska vi ta ut mitten på det. Så, det ska ligga mitt på. Sätta fast med tejp här. Det är för att vi ska kunna demontera nästa gång. Där. Nu kan vi nu tar jag isolerkaret och trycker dit. Det gäller nu att se upp så att uttaget för lysdioden kommer där lysdioden sitter. Det måste vi känna efter. Jag ska titta också var lysdioden ska vara. Där sitter lysdioden. I det hörnet ska jag ha uttaget. Uttaget är där och den ska alltså ner på det här viset. Och lyfter ner det på golvet för det är lättare då. När man trycker ihop isolerkaret med vattenkaret så kan det ibland vara så att skumplastlisten som sitter här runt om för att täta, att den inte riktigt vill följa med ner. Då får man ta gärna en slö bordskniv och se till att det kommer ner ordentligt. Så. Nu kan vi skruva ihop det, men vi kan ju passa på också att lägga in det här demonteringsbandet mellan vattenkaret och isolerkaret. Så finns det där om vi behöver ta isär den förhoppningsvis om många år. Så. Då ska jag skruva i skruvarna. Här. Och det är helt enkelt bara att se till att inte bandet är i vägen där inne. Sådär. Nu är termobaren servad och den har fått den nya självreglerande värmefolien. Och vi ska prova att den fungerar, att det inte är något som har hoppat ur av sladdarna. Så jag kopplar den till transformatorn. Den här. Sådär. Så. Nu är termobaren servad och den har fått sin nya värmefolie. Vi ser på lysdioden att strömmen kommer fram och om 5-10 minuter så känner vi i botten att den är varm. Så allt är i sin ordning. Tack för mig.